Nu är det dags för en ny unboxing-video och den här gången ska vi titta på Hibbo Air-sensorer. Och det här är sensorer för att bland annat mäta luftkvalitet. Och med hjälp av de här sensorerna så kan man identifiera om det finns en ökad risk för virusspridning i den aktuella lokalen. Så häng med, ska vi dyka rätt ner i kartongen. Hibbo Air-sensorerna kommer i en brun kartong som andas härlig recycling. I den här kartongen så döljer sig en quick start guide. Och där berättar man lite mer om hur man sätter upp sensorerna. Vi lägger den åt sidan. Sen har vi själva Hibbo Air-sensorn. Den här ser likadan ut oberoende vilken modell av sensor du väljer, med BLE eller Wi-Fi eller ja, vilken typ av modell du nu väljer. Vi har ett nätaggregat i en påse och det här nätaggregatet har en USB-kontakt för anslutning utav en USB-kabel som då döljer sig i botten för anslutning utav själva sensorn. De här sensorerna då kopplar upp sig med olika typer utav trådlös teknik, bland annat Bluetooth Low Energy och Wi-Fi. Sensorerna, de finns i olika utföranden. De kan mäta allt ifrån CO2, temperatur, luftfuktighet och till exempel partikelmängd. Det finns också stöd för ljusmätning, ljudmätning och lufttryck. Lite olika på vilken modell man väljer. Men det finns en bra setup av sensorer i varje enhet där man kan mäta viktiga komponenter i inomhusmiljön. Sensorn har en yta på framsidan för att mäta luftkvalitet bland annat. Och den har också en luftinsläpp på undersidan och en evakuering på ovansidan för att få en luftgenomströmning. Och här på sidan sitter en USB-port för spänningsmatning av enheten från nätaggregatet. De här enheterna, de ansluter antingen via BLE eller med Wi-Fi. Och har du en BLE-sensor så kan du kommunicera med din telefon eller till din dator om du har en speciell dongel. Det finns också möjlighet att kommunicera via BLE med en gateway, där vi har en Teltonika gateway i sortimentet och flera modeller kommer inom kort. Som alternativ så kan de här enheterna ansluta via Wi-Fi och kommunicera då, liksom i Teltonika-fallet eller gateway-fallet, med en molntjänst. Molntjänsten, det kostar en avgift per månad per sensor. Väl du beställt av oss så får du ut ett mail med uppgifter vi behöver av dig för att kunna sätta upp ett konto och registrera enheterna på ditt konto. Sen kommer det löpande information om hur du ska betala för månadskostnaden på abonnemanget. Ja, men installationen då, den är enklast möjliga. I botten utav enheten så finns det ett clips och det clipset kan man då snäppa bort. Och det här clipset har två stycken hål för att skruva fast skruvar, så fäster den på underlaget. Och när man fäster och monterar enheter för att mäta luftkvalitet. Mina basic rekommendationer är att du sätter enheten en till max 2 meter upp på väggen. Du sätter den en bra bit ifrån fönstret, gärna inne i rummet. Du sätter den borta ifrån dörrar. Du sätter den så långt bort från värmekällor och ventilation du kan. Det brukar ofta bli så att man sätter den på en vägg, kanske mitt emellan fönster och dörr, 1 till 1,5 meter upp. Kanske inte det snyggaste stället du kan montera en sensor på, men ska du mäta på rätt sätt så är det så du ska mäta. Nu tänkte jag visa ett exempel på installation som är i mitt rum just nu. Jag har på den sidan om mig en CO2-sensor och på andra sidan om mig en partikelmätare. De är lite för nära fönstret just nu. Jag måste bikta och säga att det är så det är. Men i desktop-versionen så ska vi då se hur det här ser ut. Bägge de här två sensorerna, de mäter luftkvaliteten i mitt rum. Och de har en, med hjälp av desktop-applikationen, en algoritm som räknar ut vilken risk det är för att virus ska sprida i luften. Vi startar upp desktop-applikationen och trycker connect. Och nu snabbspolar bandet lite grann. Och då kommer vi till en tom dashboard och eventuellt så dyker upp en enhet här om du har anslutit tidigare. Annars så får du manuellt lägga till enheterna under Manage Devices. För att kunna använda virusindex så behöver man då en partikelmätare och en CO2-mätare. Och på den här dashboarden så kan man se alla värden ifrån de här sensorerna.
Volatile Organic Compounds kan ta en liten stund att läsa in, som ni ser på den sensorn till vänster. Så för att lägga till en widget för virusindex så går vi upp i vänsterhörnet och väljer då två stycken sensorer för partikelmätning och för CO2-mätning, så att vi kan få ihop virusindexet och visas på skärmen. Vill vara i fullskärm så klickar vi på ögat och då ser vi hur risken för virusspridning just nu är. I en kommande version så kommer de här färgerna ha uppdaterats, men vi ser att virusindexet baserat då på luftkvalitet, luftfuktighet och komponenterna i luften visar på en något dålig inomhusluft där jag står just nu. Så vad finns det för alternativ om man nu vill mäta luftkvalitet inomhus? De här sensorerna, de är ju beroende av att antingen kommunicera lokalt med en BLE device, en dator, telefon, eller att kommunicera med en molntjänst via en gateway. Som alternativ så har vi andra lösningar, bland annat Accurate luftkvalitetspaket i vårt sortiment, där enheterna ansluter sig direkt via mobilnäten och inte behöver någon form av infrastruktur. Fördelen är att det kan gå lättare att installera, och nackdelen är att vi inte i den sensorn har stöd för bland annat ljud, ljus och partikelmätning. Så mätningarna blir inte mer fokuserade på kanske att mäta för förhöjd risk för virus, utan det blir en mer generell luftkvalitetsmätning. För mer information om sensorerna i HiboAir-sortimentet så besök vår hemsida www.indoo.com. På vår hemsida kan du också chatta med vår kundtjänst. Om du hellre vill, slå oss en signal på 08 659 43 00, så hjälper vi dig vidare. Tack för att du lyssnade hela vägen till slutet på videon. Glöm inte att prenumerera på kanal på YouTube för ytterligare uppdateringar och nya produkter från oss på Induvo. Ta hand om dig, ha det bäst, hej!